som sagt var. Mm. Ja. Bra, Laura. Det är sent på natten, men vi måste tala ut. Jag har varit på postkontoret ikväll och jag har hämtat brev som varit ställda till dig. Ja, så simpel är jag. Laura. Av dessa brev framgår att du under en längre tid har spridit ut ett rykte om mitt sinnestillstånd och därigenom samlat alla mina forna vänner emot mig. Ja, du har lyckats i dina bemödanden, Laura. Jag lovar dig, här finns inte en enda människa som tror att jag är riktigt klok längre. Nu gäller det från chefen ner till köksan. Men det är väl så med de mjuka naturerna. Vi tycker om de mjuka naturerna och så tror vi så lätt att vi själva är omtyckta, Laura. Just därför har jag inte varit på vakt mot dem jag tyckte om. Alltså, det är din fulla mening. Att du ensam ska uppfostra och bestämma och råda över vår dotters framtid och uppfostran. Ni kvinnor. Fy fan, ni kommer som kineser i Amerika för att ta makten över oss. Ja? Matriarkat! Nu avsätter man mannen. Man nöjer sig inte med att omyndigförklara honom, utan nu avsätter ni honom och ersätter honom i kvinnan. Återgång till forntida kvinnovälde. Matriarkat! Nej! Dessa ni bronsålders intelligenser! Som aldrig någonsin har haft något betydande att säga till dem i det stora civilisationsarbetet! Förutom obetydliga sammanhang! Som tänker våra tankar! Som rapar och får ord! Som likanibaler äter hon fel för att få göra sin och så till slut tar makten över oss, Laura! En naken kvinna, fy fan, vad är det? Det är ingenting! Jo, det är en ofullgången man. Det är en yngling med spenare på bröstet. Ett barn som ränt upp och stannat i växten, Laura. En kronisk anemisk som har regelbunden blodstörtning 13 gånger vart år. Tala om vad fan det ska bli av en sån! Laura, befria mig. Befria mig från den här misstanken. Säg rakt ut, du är inte far. Till Berta, jag förlåter dig i förväg. Jag tror jag fan inte att en man ser passionerad ut sin skam. Du förstår ju inte vad jag säger, Laura. Rädda mig! Rädda mitt förstånd! Lyssna nu, inte jag far till Berta. Jag är inte far. Har jag inga rättigheter? Vill inga rättigheter ha över det? Och det är bara det du vill. Eller är det något mer du vill? Va? Du vill ha makten över barnet med mig kvar som försörjare. Vem är fadern? Nej, det är inte jag! Jag ligger ett brott begravet och började dunsta upp och gud i helvete, vilket brott! Vilket helvetes brott! Svarta slavar! Har du varit nog ömsint att befria? Med vita har ni jävla i mig kvar! Jag arbetar för dig, Laura, ditt barn är mor, ni har tjänare! Jag har offrat barnen med fodran, jag har någon tortyr, piskning, sömlöshet, oro för er existens! Så det är att mitt hår vid 42 års ålder är grånat, jag har stått ut med allt det här, Laura, varför? Jo, därför att jag trodde att jag var far till den flickan! Detta är den simplaste form av stöld. Det är det brutalaste slaveri. Jag har 17 års straffarbete! Jag är oskyldig. Vad ger du mig igen för det, Laura? Vapenrocken. Ja. Det var järn för. Innan den blev grannlåt. Då jävlar i mig. Då var det smeden som gjorde vapenrocken. Nu är det brodäsen. Den råa styrkan har fallit offer för den lömska svagheten. Fy satan, ta dig förbannade kvinna. Förbannas över dig och ditt kön. Åt helvete, häxor! Mm. Så lät det på Strindbergs tid. Gudrun skulle den här texten kunna...